Nu ska vi gå från graf till ekvation. Och då ska vi titta lite närmare på k-värdet, som också kallas för riktningskoefficient, och m-värde i den räta linjens ekvation. Men vi börjar med k-värdet. Så, riktningskoefficienten. Lutningen på en rät linje bestäms av riktningskoefficienten. Och riktningskoefficienten är k-värdet i den räta linjens ekvation. Så här ser ni den. Och riktningskoefficienten, den kan bestämmas genom att man tar förändringen i y-led dividerat med förändringen i x-led. Och här ser ni en symbol, en triangel. Och det är en matematisk symbol som betyder förändring. Så det här är samma sak. Och det man gör då, det är att man tar två koordinater på en rät linje. X1 och Y1, det får vara en koordinat. Och en annan koordinat kan vara X2, Y2. Och då tar man Y2 i ena koordinaten, subtraherat med Y-koordinaten i den andra. Och dividerat med X-koordinaten i den första koordinaten. Och subtraherat med X-koordinaten i den andra koordinaten. Så här har vi två figurer, två grafer. Och så jag kommer att visa hur man kan bestämma riktningskoefficienten för de här två olika graferna. Så i den här grafen, här ser vi, här har jag markerat två punkter som är lätt att se. Så den ena punkten, punkt 1, den har koordinaten 0, 1. Och punkten 2 har koordinaten 1, 3. Så utifrån de här två punkterna så kan vi bestämma k-värdet. Så då har vi vårt k-värde. Det är samma sak som, och då tar vi den här. Så vi tar y2 som är 3 minus y1 som är 1 dividerat med x2 som är 1 minus x1 som är 0. Och då får vi 2 dividerat med 1, vilket är 2. Om vi hade skrivit ut det här i en ekvation, då hade vi fått y lika med 2x plus m. M som vi inte har bestämt än. I den andra grafen, då ska vi hitta två punkter som är lätt att se vad de har för koordinater. Så till exempel den här punkten kan vi benämna som P1, vilket har koordinaterna 0, 3. Och sen en annan lätt punkt att se är den här punkten, så vi kan benämna P2. Den här x-koordinaten 2 och y-värde 2. Så då kan vi kolla på vad vårt k-värde är. Och då tar vi y2 som är 2 minus y1 som är 3. Och sen dividerat med x2 som är 2 minus x1 som är 0. Vilket ger oss att vi har minus 1 dividerat med 2. Vilket är samma som minus 0,5. Här kan vi också tänka oss att man kan se det här som att vi går ner ett steg i y-led. Det är minus 1. Sen går vi två steg till höger i x-led. Och det är dividerat med 2. Så kan man också se det. Men om vi skriver ut det här i vår räta linjens ekvation, då får vi y är lika med minus 0,5x plus m. Så för att bestämma k-värdet, då tar vi två punkter på den räta linjen. Och sen kollar vi förändringen i y-led och förändringen i x-led.